Vi är sambor och har två små barn. Vi har precis köpt vårt drömhus, men vad händer om en av oss dör? Våra vänner hävdar att vi ärver varann eftersom vi har gemensamma barn, men jag är osäker. Vad är det egentligen som gäller? Att leva som sambo är nog den vanligaste samlevnadsformen idag. Och Tyvärr finns det många missuppfattningar om vad som gäller juridiskt om något händer. Viktigt att komma ihåg, sambo ärver aldrig varann. För att ni ska ärva krävs ett testamente. Jag utgår ifrån att ni äger hälften var i huset. Det innebär att om någon av er avlider så ärver era två barn och eftersom barnen är omyndiga kommer en god man att förordnas för att företräda barnen. En god man utses av överförmyndaren. Den efterlevande av er kommer då att äga bostaden tillsammans med barnen och om den efterlevande vill sälja bostaden så krävs alltså ett godkännande av överförmyndaren. Så vad är då mina råd? Skriv testamente. Men det är viktigt att komma ihåg att man som sambo inte kan testamentera om hela arvet. Barnen har alltid rätt till sin laglott, det vill säga hälften av vad den avliden lämnar efter sig. Nummer två, se över försäkringsskydd. Genom en livförsäkring så kan ni möjliggöra för en efterlevande att till exempel lösa ut barnen eller kanske lösa bort lite lån och kunna bo kvar och äga huset själv. Sen kan ni ju fundera på om ni kanske ska gifta er. För som makar med gemensamma barn, då ärver ni varandra. Och barnen kan inte kräva laglott för ni båda är borta. Så mitt råd, kontakta en familjerättsjurist, gå igenom just er situation och agera och se till att det blir så bra som det går att bli för just er. Lycka till!